Hallå, hallå! Det är Vic Vire igen. Och yes, nu har jag fixat lite saker här. Ja, ni ser att jag fixar golvet här. Och taket. Och här nere har jag inte gjort någonting. Sen har jag också fixat... Det tog ett tag. Jag fick springa runt mycket. Men jag fixade... sadel. Och så fixade jag ett koppel. Så här är min lilla sak. Där är min häst. Och så fixar jag en spade också som jag har nu. Och det känns bra. Jag tänkte gå ner och kolla till farmen. Farm. Odlingen. Ser bra ut. Hej och ho. Men jag tänkte att jag ska sticka en liten bit ut i öknen bara. Precis blivit morgon, så det är ganska lugnt med, och här var det mycket ljusare. Så det är lugnt än så länge. Jag tror redan att jag hittat en bibelstad eller en tempel kanske. Det är någonting där uppe i alla fall. Jag tror att det är tempel. Gädrar. Hade de hastighet eller? Oj. Var det inte i sån där grej? Nej, jag ska nog inte gå längre utan mat, känner jag. Där är en till creeper. De är farliga. Jag fick två krut i alla fall. Nu behöver jag mat. Jag vet inte riktigt om jag minns hur man gör bröd. Men det ska nog gå bra i alla fall. Dun, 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 dun. Men det ska bli roligt att se vad jag kommer ihåg egentligen från Minecraft. So here is my house. Here is my horse. Måste fixa vete. Växer de bara lite grann? Nej. Jag tror de skulle växa upp helt.
Mm, jag bara vänta lite till då. Jag kör nog på fredlig lite grann. Så jag inte behöver mat ett tag. Sådär. Nu tror jag att det mesta är avklarat. Och jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Men jag tror att just det, jag kan fortsätta på källaren. Så då kommer jag behöva... kanske spaden. Inte det. Inte yxan. De två och... Det där kommer jag nog behöva. Vi börjar med den här fula trappan. Det kan vi göra av kullesten. Börjar vi och gör i ordning väggarna. Jag tror att jag att golvet ska få vara i, vad heter det? Kullersten. Det här kommer inte synas. Sådär. Och så sätter jag ut. Sådär någonting. Och så ska jag fixa den här. Och så. Då är den väggen klar. Sen tror jag att taket ska bara vara sån här vanligt trä också. Sånt som jag håller på med nu. Den här delen kommer nog bli en aning kortare. För att det är väldigt sent på kvällen och jag behöver snart gå och sova för jag känner att jag är jättetrött. Så... Där. Och så var bara den här sidan kvar. Där kör jag med kullsten. Och så kör vi det här med trä. De två ska bort. Och så ska golvet bort för att göras till kullersten.
där. Och så till taket också. Nu kommer jag nog göra lite stentrappor. Så där. Och så där den. Jag den där. Och så ska den bort. Och så ska allt skit i där. Och den dit. Så där, nu känner jag mig nöjd med den här våningen. Ja, det var natt ute. Hej. Hur mår du idag då? Nu pis mig inte. Och jag tror att jag har runt 18 prenumeranter på den här kanalen nu. På min andra har jag 62. Så ni får gärna prenumerera på mig där ifall... Ja, prenumerera på mig där. Där heter jag Yuki Yoka. Och här heter jag Vicky Virido. Och här får ni också jättegärna prenumerera. För mest Minecraft-videos antagligen. Det är nog det, är det spelet jag tycker mest om. Just nu. Sen i framtiden så kanske jag kommer köra lite spela in Skylanders när jag kör det. För jag ska köpa Skylanders Trap Team. Och ja. Så jag ska köra det. Så den fackla i här. Alltså fackla låter så fult. Alltså fult, väldigt fult. På något konstigt sätt. Så att 8 stycken bränner. En kol har jag för mig i alla fall. Hur kraftar man glas? Glasruta. Fyller man hela den med glas? Jag får testa mig fram sen. Ta några till. Då vill jag gå och mina mer kol. Dagen närmar sig nu. Nope. Månen går fortfarande uppåt. Snyggt där, va?
Tada! Så gjorde man glasögon. Och så kör vi lite myspis här uppe. Så att det blir ljusare här på dagen. Nu kan jag se ut också. Och så blir det härligt. Det blir hemtrevligt. Eller vad tycker ni? Den var riktigt ful. Så där. Men det måste vara lite fönster här. Sådär. Nu kommer det se mycket mer hemtrevligt ut. Så. Och så lägger jag bara den här dumma lilla skiten i kistan. Nu är månen på väg ner i alla fall. Och allting ser bra ut. Snart måste jag sticka iväg och fixa lite kyckling och sånt. Den är inte klar. Sådär. Stanna dörren. Stanna från där. Men någon går snart bort. Okej. Det kanske skulle vara fint med lite glasrutor. Så här. Som en vägg. Så man inte springer ner där. Så. Nu ser det snyggare ut. Och nu är det snart morgon. Där kan man se solgången. Nu kan jag gå ut. Precis. Vad är det för färg med den? Ljusgrå.
kan jag följa dig. Jag vill följa dig. Nej. Släng in den i havet. Jo. Hörrni, jag kanske ska göra en välkomstskylt här ute. Det måste jag göra. Ska vi se här. Jag tror att man gör så här. Välkommen till Viktors hus. Och så glas mig. Min häst. Min häst Pelle får äta. Hej. Ja, mitt vete är äntligen klart. Min lilla farm. Nej, så där vill jag inte ha det. Så här. Min lilla farm. Så där. Det här var klart också. Jag vet inte riktigt hur man gör kakor och sånt, men jag tar reda på det. Jag kanske kan göra en liten kista här ute. Man lägger så på. Sådär. Min lilla svamp är borta. Men det här får nog bli min lilla del för den här gången. Så hörs vi en annan del. Hej då!